Seminariet kommer ledas av Nisha Besara som till vardags är vd på Unga Klara och fram till alldeles nyligen var ledamot i Folkbildningsrådets styrelse. Välkommen. Tack så mycket Maria. Hörs jag? Är ljudet på? Bra. Vi ska alltså prata om folkbildningens betydelse för etablering av nyanlända på kort och lång sikt. Jag heter som sagt Nisha Besara och ska lotsa er igenom det här. Seminariet spelas in och sänds i Folkbildningsrådets olika kanaler, till exempel på YouTube. Så välkomna ni som är här och välkomna ni som tittar från någon annanstans. Är det någon som vill twittra så finns det en hashtag som är folkbildning som används brett i folkbildningssammanhang, så den får ni gärna använda om ni skriver någonting härifrån i sociala medier. Välkomna eftersläntrarna. Som ni vet så har ju Sverige de senaste åren tagit emot väldigt många asylsökande och folkbildningens verksamhet ökade betydligt under 2016. Under det året så bedrev folkhögskolor och studieförbund verksamhet i 271 av landets 290 kommuner, ganska mycket. Hur har det här fungerat och hur har folkbildningen varit en resurs för etableringen? Vi ska ha ett panelsamtal, men allra först så ska du, Mats Bernerstedt, välkommen upp på scen, presentera din rapport som heter just Folkbildning med asylsökande 2016. Du är konsult och du ska presentera lite grann slutsatserna som du har kommit fram till, som alltså bara inom citattecken handlar om året 2016 och verksamheten som skedde då. Stämmer. Varsågod. Tack så mycket. Och jag skriver den här rapporten som också finns här tillgänglig för er och också ligger ute på nätet tillsammans med Marie Håkansson på Folkbildningsrådets uppdrag. Och den heter så här. Och bakgrunden är det som vi var inne på, 163 000 asylsökande kom till Sverige 2015, 29 000 till kom 2016. Man har tidigare betonat vikten av tidiga insatser för att underlätta framtida etablering och för att motverka sysslolöshet och ohälsa i den här gruppen. Och folkbildningen har också legat på och vill ha verksamhet för den här gruppen, ha särskilda resurser för det. Och det lossnade då genom ett riksdagsbeslut 2015 i juni. Då kom en ny förordning som finns vid sidan av den ordinarie förordningen som folkbildningen, alltså studieförbund och folkhögskola, arbetar under. Det syfte som angavs i den här förordningen är att verksamheten ska ge meningsfull sysselsättning under asyltiden och att den ska påskynda en framtida etablering i samhälle och arbetslivet för de som beviljats uppehållstillstånd. Och innehållet är avgiftsfria verksamheter som syftar till att stärka kunskaper i svenska språket och om samhället och till att främja deltagande i arbets- och samhällslivet. Och verksamheten har bedrivits som svenska från dag ett och vardagssvenska i studieförbund och folkhögskolor. Och det är ganska mycket medel som har avsatts av genom riksdagsbeslut 2015, 55 miljoner, 2016 hela 262 miljoner kronor och 2017 är 175 miljoner kronor. Den här uppföljningen som vi har gjort började redan i oktober, alltså under 2016 års verksamhet avslutades i mars. Och vi har gjort intervjuer med ett antal deltagare, träffat verksamhetsansvariga i folkhögskolor och studieförbund på olika nivåer. Vi har också läst de skriftliga återrapporteringarna som finns ifrån 74 folkhögskolor som agerat som anordnare tillsammans med alla tio studieförbunden och deras kanske 100-150 lokalavdelningar som har varit aktiva. Så det var väldigt många olika anordnare aktiva i det hela. Och så också förstås titta på statistik från Folkbildningsrådet och Migrationsverket. I den här uppföljningen så har vi sammanfattat vårt resultat i 10 punkter som vi nu kommer att gå igenom efter varandra. Det är klart att när man gör en uppföljning under verksamhetens gång är det svårt att uttala sig om långsiktiga effekter av någonting som handlar om etablering och arbetsliv och språkkunskaper och så vidare. Men vi har valt då att låta deltagarna och i verksamheten men också anordna uttala sig om vad de bedömer är kortsiktiga effekter och även långsiktiga effekter. Och det är det vi baserar våra bedömningar och skrivningar på i rapporten här som mer kanske någon slags troliga och sannolika effekter. Och de uppgifter jag fått är relativt samstämmiga både från deltagare och anordnare. Så vi känner oss trygga med att presentera resultat på det här sättet.
Första punkten är att insatsen nådde en väldigt stor del av de asylsökande. 80 000 personer har de asylsökande, och målgruppen som är lite svår att fastställa, för den förändras i princip varje dag då, med 140 145 000 under 2016 som var aktuella för att delta i någon av de här verksamheterna i studieförbund och folkhögskolor. Och i den ordinarie verksamheten har ju studieförbundet cirka 700 000 unika deltagare, och folkhögskolan cirka 125 000 deltagare i korta och långa kurser, om man ska ställa det här i proportion till den ordinarie verksamheten. Så det är en väldigt stor och nystartad verksamhet som de här aktörerna har gått igång med. En 30-34% beroende på verksamhetstyp av deltagarna var kvinnor. Och i själva målgruppen så var det något lägre andel, så man lyckades alltså nå något fler kvinnor än vad som ingick i själva målgruppen då. Det är svenska från dag ett i studieförbund, svenska från dag ett i folkhögskola och vardagssvenska i studieförbund. Det är ganska likartade verksamheter, och vi har inte funnit någon anledning att göra någon större skillnad på den i själva uppföljningen, så vi behandlar det som en enda slags verksamhet. Och 271, det står fel här, det var 271 kommuner som har haft verksamhet, som har väldigt stor utbredning över landet. Och när vi tittar på länens andelar av asylsökande och jämför hur verksamheten ligger till i statistiken, så ser det ganska jämnt ut, utom i Stockholm som har 12% av de asylsökande men hade 6% av verksamheten inom folkbildningen. Ja, vi försöker uttala oss om syftena är uppfyllda eller inte här då, men att ge dem en meningsfull väntan, det syftet måste anses vara mycket väl uppfyllt. De deltagare vi har träffat säger att det här betyder väldigt mycket för dem. Det är meningsfullt att få kunskaper, och det är viktigt för att motverka ohälsa som många känner en risk för att drabbas av. Också studieförbund och folkskola har ju haft en ambition då att anpassa verksamheten efter deltagarnas behov här. Och deltagarna har ju väldigt olika bakgrund och olika ålder och olika förutsättningar, så det har varit ett väldigt stort arbete just kring de frågorna. Och för deltagarna, någon deltagare sa jag förlorar inte tid av mitt liv, som man uttryckte sig, genom att delta i den här verksamheten. Så det har stor betydelse. Sen vad gäller språket, att deltagarna har kommit igång med att läsa svenska, det är förstås ett viktigt resultat. Det var ett grundsyfte med hela satsningen. Och deltagarna tycker att de lär sig svenska. De tycker att det är viktigt att de kommer igång med det tidigt. Och även anordnarna, studieförbund och folkhögskolor, håller med om det. De ser att deltagarna avancerar här. Och många rapporterar också om förkortad tid inom SFI när man väl har fått uppehållstillstånd då, så att man kommer snabbare in. Och det måste ju anses som en väldigt viktig samhällseffekt. Sen syftet om kunskaper om samhället och arbetsliv, det har visat sig då vara så att man inte bygger upp det som särskilda kurser, utan det är då integrerat i språkkurserna då. Deltagarna uppfattar, när vi frågar dem, att de har deltagit i en språkkurs, medan studieförbund och folkhögskolor mer tycker att de har vävt in samhällsfrågor, arbetslivsfrågor och studiebesök, föräldraskap, rättighetsfrågor i de här olika kurserna. Det är kanske naturligt att deltagarna ser det som en språkkurs där de här sakerna är integrerade i den kursen. Det som är intressant, som vi inte riktigt vet vad det beror på, men det är att jämställdhet visar sig vara ett huvudämnet för 7% av cirklarna. Vi tror kanske inte att man pratar i 30-40 timmar om jämställdhetsfrågor, men det i alla fall antyder en viktig ambition som anordnarna, i det här fallet studieförbunden, har haft att få med den typen av frågor i den här verksamheten. Och kunskaper om och deltagande i samhället är ju folkbildningen visar sig vara duktig på, inte minst kopplingen till civilsamhället här. Men arbetslivskontakterna har inte varit lika framträdande, och det är kanske naturligt. Det är inte det som folkbildningen normalt sett sysslar särskilt mycket med. Och syftet här kan väl anses vara uppfyllt. Man kan notera att i den här
förordningen så har staten inte angett på vilken nivå de här kunskaperna och färdigheterna ska erövras. Så det är väl svårt att säga, så att säga på en låg nivå kan man väl också anse att det är uppfyllt. Men vi tycker nog att det är uppfyllt på en väldigt god nivå, de här syftena som vi nu har gått igenom. Och det har definitivt förekommit mycket av kopplingar också till samhället och arbetslivet. Ja, det här är ett påstående vi gör att folkbildningens asylverksamhet påskyndar etableringen. Många deltagare berättar på olika sätt vilken betydelse det har för dem att erövra språket. En känsla av egenmakt om man ska tolka det i vårt samhälles språk här då. Och betydelsen ligger ju för anordnarna dels i innehållet i verksamheten men också att det här var så storskaligt och nått 80 000 personer. Så det är klart att det har rimligen en viktig konsekvens för den framtida etableringen för dem i den här gruppen som får stanna kvar. Och många får också nya kontakter och upplever att de har känsla av tillhörighet i samhället. Någon sa att när jag möter min cirkelledare i mataffären så känner jag mig som en del av er. Alltså den typen att också få träffa personer som inte är myndighetspersoner utan vanliga människor i samhället. Och där har ledarna haft en viktig roll. Verksamheten ger uppenbart nycklar till framtiden i Sverige som deltagarna upplever det hela. Man får tillgång till språket, samhället, men man får också kontakter med olika människor. Det ska man kanske inte underskatta betydelsen av. Den här rapporten kom efter vår rapport, Sveriges kvinnolobby som har granskat regeringens budget i år och tycker att den gynnar män i etableringsfasen. Ett snabbspår för män och stickspår för kvinnor. Och det som man i den här rapporten tycker att man bör göra för att få kvinnorna att delta i högre utsträckning, det tycker vi att vi ser i den här rapporten att folkbildningsaktörer har gjort. Man har haft säkra strategier, det har varit svårt att få kvinnor att delta och man har efterhand byggt upp olika strategier för att locka kvinnor då. Man har ordnat barnpassning, haft särskilda kvinnogrupper, man har bussat deltagare till olika ställen, man har haft anpassade kurstider och sånt, precis sånt som kvinnolobbyn har föreslagit. Så därför finns det kanske fog för att säga att kvinnorna också kommer igång på ett bra sätt här med etableringen. De är inte missgynnade i förhållande till männen. För vi vet ju att utrikesfödda kvinnor har en svagare ställning på arbetsmarknaden än andra. Och ett viktigt resultat är ju att andelen kvinnor här har varit minst lika hög som i målgruppen för insatsen. Den kan man ju fråga om, vilket vi inte har kunnat studera, deltog de lika mycket som männen i lika långa kurser och sådana saker. Och sen när vi tittar på vilka ämnen man har valt för att locka kvinnor så kanske man kan fundera på om de är onödigt könstypa. Matlagning, handarbete och sådana saker. Sen är det här med ohälsan, det gör ju att många inte deltar. Många deltar ju för att de inte bedömer att de behöver det här. De vet inte om de får stanna kvar och därför vill de inte lära sig svenska först de vet det. Men det är väldigt många som också drabbade av ohälsa och svåra trauman. Det är en svår uppgift för ledarna i den här verksamheten. Och anordnarna tycker också att det är mer krävande arbetsuppgift att jobba med den här verksamheten än ordinarie folkhögskolekurser och studiecirklar och efterlyser mer resurser, kuratorer, folkhögskolorna och medel för mer uppsökande insatser från studieförbundens sida. Man har också väldigt snabbt mobiliserat för den här uppgiften hos anordnarna. Man har gjort här en bild på ett antal av de nya läromedel som folkbildningen har kreerat på väldigt kort tid. Det var väldigt höga ambitioner här och man har inte bara tagit SFI material utan man har gjort egna och anpassade material då. Och man har som anordnare då som regel angivit att man också har ett eget stort engagemang i verksamheten här. Insatsen stöds av statliga medel men man har ett eget engagemang som är baserat på organisationens eget ändamål. Och närheten till civilsamhällets mänskliga resurser och övriga resurser, det ger ju då den här verksamheten sociala sammanhang för
tillgång för deltagarna, men också samverkansmöjligheter och en tillgång till ledare och också lokaler. Så det statliga bidraget kompletteras med många ideella insatser också. Och de asylsökande har kommit i kontakt på det här sättet med det här demokratiska och medlemsstyrda sammanhang som folkbildningen och civilsamhället utgör. Och det kanske man inte heller ska underskatta. Att förstå hur folkbildningen och civilsamhället fungerar i Sverige är kanske ett väldigt bra sätt att komma in i det svenska samhället och förstå Sverige. Men det har också tagit väldigt mycket energi från studieförbunden, inte minst. Den ordinarie verksamheten i studiecirklar har minskat något, men det kompenseras av att den här andra asylverksamheten med särskilda medel har varit väsentligt mycket större än den minskning som man haft. Man har fått en stimulans i det samhällsuppdrag som man tycker att man har och i mötet med 80 000 nya människor. Och staten har förhoppningsvis en förväntan att folkbildningen ska bidra här på ett särskilt sätt genom sina metoder och så. Och folkbildningen själv tycker att de här metoderna har fungerat väl i verksamheten. Man är nöjda med sin insats. Men det har också blivit som ett resultat av att man anlitar folkbildningen väldigt stor variation i den här anpassningen till de olika behov. Och också genom anordnarnas olika ideologiska profiler som har lagt upp verksamheten på lite olika sätt. Det har också medfört en svårighet att anordna nivågruppering av de här olika studiegrupperna och att erbjuda de asylsökande en progression i lärandet. Många är väldigt ambitiösa och de har gått flera kurser, men det var ju samma kurs som de har gått flera gånger, så att det blir mycket upprepningar till följd på många håll. Och vår bedömning är att folkbildningsaktörer i den fortsatta verksamheten behöver samverka mer lokalt för att kunna erbjuda ännu bättre verksamhet för de asylsökande. Man är nöjd med volymen i verksamheten, pedagogiken och resultatet för deltagarna här. Man tycker att man har gjort skillnad för de asylsökande. Slutligen har vi frågat lite grann om framtiden. Väldigt många deltagare vill delta mycket mer verksamhet än vad folkbildningen har kunnat erbjuda här. Men det är också så att studieförbund och folkhögskolor tycker att de har svårt att lova fortsättningskurser. Man har fått sena besked om medel. Man har också kritiserat att de här medlen är uppdelade i olika verksamhetstyper och lite sådana saker. Att den är skild från den ordinarie verksamheten. Man anger från studieförbund och folkhögskolor att man vill ta ett större ansvar även i etableringsfasen här och väva samman asylverksamheten. Så att det blir en kontinuitet in i det fortsatta arbetet för den här målgruppen. Så sammanfattningsvis har studieförbundens och folkhögskolans verksamhet med asylsökande på många sätt uppfyllt de här syftena som staten haft med statsbidraget. Och verksamheten har stor betydelse för de asylsökande, i synnerhet för att ta de första stegen i att lära sig det svenska språket och för att få en meningsfull väntan. Tack så mycket. Tack så mycket Mats för det. Oj, är det jag som andas? Det är jag som andas i mikrofonen. Då ska jag välkomna panelen. Välkomna upp ska ni vara. Anneli Wirtén, länsråd med ansvar för integrationsfrågor på Länsstyrelsen i Jönköping. Per-Arne Andersson, du är chef för avdelningen för utbildning och arbetsmarknad på SKL, Sveriges kommuner och landsting. Nina Larsson, du är förbundschef på Studieförbundet Vuxenskolan. Och Eduardo Grandvillanueva Contreras, du är rektor på Vilans folkhögskola i Åkarp i Skåne. Och jag tror att arrangörerna vill att ni sitter ner. Varsågoda. Så där, ni ska få lite vatten också. Jag tänkte faktiskt att jag skulle börja med att ställa frågan till dig, Eduardo, eftersom du företräder en folkhögskola som har haft ganska mycket verksamhet. Kan du berätta om det ni har gjort och hur du har sett att det har påverkat de människor ni har mött? Vi har haft lite, inte riktigt svenska från dag ett, som många andra studieförbund, utan vi bedriver vad vi kallar för etableringsuppdraget då. Och det innebär att det är en 6 månaders utbildning, ganska lång utbildning för personer som har fått uppehållstillstånd heltid. Man känner igen lite det Mats säger ändå, för det är ändå
den målgruppen som är under asyltiden kommer sen till oss oftast när de har fått uppehållstillstånd. Då. Och det är nog uppdraget i meningen att man ska få verktyg för att kunna sen komma in på arbetsmarknaden eller fortsätta att studera. Men vi har gjort många som vi på Folkhögskola Villan har vi gjort, att man också kan arbeta och man kan studera samtidigt svenska för invandrare, SFI. I och med i det här speciella fallet så har vi betygsrättet. Och då apropå det med progressionen, så får man en progression på ett helt annat sätt, tror jag, när man har en sån utbildningstänk. Däremot märker vi, precis som Mats påpekade, detta med den mentala ohälsa eller den psykiska ohälsa, som i vissa lägen är ganska komplicerat. Personligen, jag ibland får jag vara lite personlig, hoppas det är okej, men jag är själv barn till flyktingar, kom när jag var 15 år till Sverige och kan känna igen detta, osäkerheten också, inte minst hur dela min familj, bo någon annanstans i en krigsdrabbad område. Har ni känt att ni har kompetens att hantera det här eller på något sätt ta hand om det i mötet med människorna? Nej, alltså ursprungligen har vi inte den kompetensen. Men folkhögskolan i vanliga fall ska jobba med socialpedagogiskt arbete. Det är vårt uppdrag. Mm. Och det vill vi fortfarande göra. Och det ger vi självfallet med etableringar. Men i det här fallet är det lite mer komplicerat för att vi handlar om krigstrauma. Och den kan man inte skicka heller till en vanlig kurator, för att påpeka. Nej. Då behövs en helt annan kunskap. Mm. Och det skulle man kanske behöva lite, eller ganska mycket extra resurser till. Jag tänker att vi ska återkomma till det där med ohälsan. Det är en ganska stor och viktig fråga. Men Nina, du företräder Studieförbundet Vuxenskolan. Och studieförbunden har ju haft absolut mest verksamhet med etablering för nyanlända. Kan du berätta lite grann om det arbete som ni har gjort? Det har ju, precis som Mats var inne på här, så ser det ju väldigt olika ut över hela landet. För vi är en mångfacetterad organisation och även de andra studieförbunden. Och man har löst de utmaningar som man har ställt sig inför tack vare det väldigt stora engagemang som människor i min organisation och de andra studieförbunden också har. Så var man ju verkligen på tå och ville se till så att det här blev någonting väldigt bra. Det fanns en enorm kraft i de insatser som har gjorts, och då blev också utväxlingen av de resurser som kom oss till del väldigt goda, som vi nu också har hört. Och det finns många exempel. Vi har i Åre har varit väldigt uppmärksammat på olika sätt, när flera hundra människor hamnade och där Studieförbundet Vuxenskolan och Röda Korset och andra aktörer helt enkelt kom dit och löste språk, så att säga, uppgiften med hjälp av engelsktalande asylsökande, och det blev så att säga en språkträning, språkinlärning i tre steg eller vad man ska kalla, och på så sätt kunde man snabbt agera och behövde då inte svensk tolkar. Och på andra ställen har man löst det på lite andra sätt. Men det är väldigt starka engagemang som låg i botten för den här verksamheten gjorde också att det blev sådana framgångar och att det också nådde det höga resultat som vi kan se. Mm. Tack. Anneli, du företräder ju Länsstyrelsen i Jönköping, och Länsstyrelsen har ju egen verksamhet med tidiga insatser för asylsökande. Ni jobbar i alla fall med att samordna insatser. Kan du berätta lite om ert arbete och hur det liksom dockar ihop med folkbildningens arbete? Mm. Vi fick ju ett, man kan säga, tvillinguppdrag egentligen till det uppdrag som ni har i år. Så vi har kört ett halvår nu, och det handlar ju om att vi, till skillnad från Folkbildningsrådet som fördelar pengar, så har vi ett ansökningsförfarande. Och då riktar vi oss framförallt till civila samhället i första hand och sen kommuner i andra hand. Och sen har vi lite breddat spektrum. Vi har två frågor till som vi har. Det är hälsa och arbetsmarknadsinriktade insatser, förutom svenska och samhällsinformation. Och vi har ju ganska snabbt såg att det finns ju lite trängsel kring en del frågor här, så tangerande uppdrag är alltid liksom delikat, och då måste man hitta någon slags rågång, vem gör vad. Så ganska snabbt så hade vi en nationell samordning där även Folkbildningsrådet är med, tidiga insatser och även Arbetsförmedlingen. Men sen sköter vi det här regionalt och lokalt framför allt. Och det är det Länsstyrelsens specifika kompetens är, att vi sitter med den regionala samordningen och vi finns över hela Sverige. Och vårt uppdrag är att vi ska alltså se till att det finns, kan erbjudas insatser inom alla de här fyra områdena överallt. Alltså en geografisk täckning också. Men vi har ingen skyldighet och det finns ingen rättighet i det här heller, men vi ska jobba för det. Och det är lite grann en utmaning, för vi ser att svenska och samhällsinformation söker de flesta.
Sen är det så att de som söker mest pengar från oss, det är ju faktiskt folkbildningens aktörer. De står för en fjärdedel av ansökningarna som vi har haft hittills, så pengarna räcker ju inte. Inte till folkbildningen och inte till oss heller. Mm. Därför att vi har fått ansökningar på över 200 miljoner på de 80 miljoner som vi har haft utlysta. Så det finns ett enormt intresse för de här frågorna. Mm. Men vad säger det? Alltså att folkbildningen får pengar från ett håll och som söker pengar från ett annat håll. Är det som regeringen som brister i att förstå hur allt hänger ihop eller... Det måste eller, ju vara, ja, det är också ett väldigt, väldigt stort behov. Man ser framgång. Alltså det är ett fantastiskt arbete. Det Mats beskriver här är ju liksom otroligt viktigt. Och vi ser ju vilket enormt behov det finns. Och det är ju ganska långa handlingstider fortfarande. Det finns ett stort behov att ha var och påskynda etableringen. Och det är väl där vi är i just att påskynda etableringen och förkorta tiden innan man är inne. Och det är jätteviktigt och det finns många som vill jobba med det. Mm. Men har det fungerat helt oproblematiskt i relation till folkbildningens arbete eller finns det någon kritik mot det? Kritik, jag kan väl säga så här, jag tror att samordning är ett ord, alltså samordning inom flera olika områden. Men det vi ser är att när pengarna inte delas ut som det gör via folkbildningsrådet så blir det en konkurrens mellan studieförbunden, det kan vi se. Och jag tror att om man kunde samordna sig kanske framför allt... lokalt så skulle vi vinna på det, att man inte konkurrerar om deltagare eller pengar utan kanske liksom samordnar sig och hjälper varandra lite grann mer. Då skulle vi kanske få en bättre genomförande. Och sen så har vi de här länsstudieförbunden som vi är lite osäkra på statusen av. Ska vi prata med dem eller ska vi prata med studieförbunden? Och där skulle vi kanske också kunna ha lite klargörande från folkbildningen som kanske skulle lätta arbetet. Mm. Jag återkommer till det Nina, men jag tänkte jag skulle släppa in dig Per-Arne på tal om lokalt, för du företräder ju Sveriges kommuner och landsting. Hur upplever ni eller era medlemmar att det här arbetet har funkat och vad kan funka bättre? Ja, först kan man ju säga att studieförbund, folkhögskolor och civilsamhället har gjort en enorm insats sedan 2015 när det gäller framförallt asylsökande då. Men i grunden i det som Anneli säger här och det vi hör på den här redovisningen är ju att vi i grunden har ett rätt knepigt asylmottagande. Människor fördelas relativt ojämnt över Sverige. 50 kommuner har haft de flesta asylsökande. Migrationsverket har ansvar att ordna asylboende och det har man haft och haft väldigt ojämnt fördelat. Och i den här situationen 2015 så blev det ännu mer ojämnt. Och människor har fått sitta väldigt lång tid i asylboende, över ett år. Får flyttat runt. Det finns ingen kontinuitet. Hur tycker du att det funkar om det funkar tycker jag optimalt? Då tycker jag att man måste ha ett annat system. Och hur skulle alltså, det se ut? Jag tror att en bra integration och etablering i Sverige bygger på att man har ett bra asylmottagande. Och det har vi inte. Om man ska gå tillbaka lite i historien kan man ju säga att alliansregeringen bestämde att man genomför etableringsreformen. Alltså den tid efter man får uppehållstillstånd. Och från december 2010 flyttade etableringsansvaret från kommunerna till Arbetsförmedlingen. Samtidigt var det en utredning som tittade på asylmottagandet på migrationen. Men den la man åt sidan. Och därför har vi en asylprocess som inte stödjer en bra integration. Så från SKLs sida har vi sagt att en bra integration och bra mottagande börjar med ett bra asylmottagande. Gör rätt från dag ett och förkorta asyltiden och sätta in insatser direkt för de personer som vi vet ska få stanna här. Och se till att de fördelas jämnt över Sverige redan under asyltiden. Då kommer vi i en annan situation. Det betyder inte att studieförbund, folkhögskolor, civilsamhället ska spela en roll. Men de skulle kunna göra det i samarbete med kommunerna som skulle kunna få ett mycket större ansvar från början. Så att folkbildningen har fått en så stor roll i etableringen handlar i grunden om att vi har ett felaktigt system, ja, enligt dig? Det menar jag. Ja, det menar jag. Nina, du ville komma in och förklara det med länsförbunden. Sen Eduardo. Vill jag gärna hugga på det här också. Ja. Men det har ju lite att göra med... Så jag håller verkligen med att det finns mycket att önska när det kommer
till asylmottagandet. Och nu är ju inte någon från Migrationsverket här och kan diskutera detta, men är det någonting vi har så att säga påverkats av i den här verksamheten, så är det naturligtvis att människor har tvingats flytta en eller flera gånger och med extremt kort varsel. Och då får man ju, man så att säga börjar ju sakna det gamla mobiliseringssamhällets förmåga att hantera många människor. Den stora logistikkunskapen verkar ha varit helt bortblåst, och så kan vi inte ha det. Vi måste bygga på det lokala, och där håller jag med om etablering. Om integrationen verkligen ska fungera, så är det en lokal fråga. Det är där människor möter sina grannar, det är där man kommer in i ett sammanhang, och det är det också som studieförbunden och folkbildningen verkligen har bidragit med. Och det är också därför, vid sidan av engagemanget och den kraft som finns i det ideella, så är det också det lokala som bidrar till den enorma framgången. Och det kräver då samverkan naturligtvis, och där kan jag också hålla med om att vi från studieförbundens sida kan göra vår hemläxa och samverka bättre också på lokalt och regionalt plan. Där har vi en del kvar på många håll. Fungerar det bra? Kanske finns saker att önska på andra håll. Och när det gäller länsbildningsförbunden så är det ju också det, så att säga, ser det olika ut. Men det är också lite det man får med ideell sektor, med civilsamhället. Att vi har den här brokigheten, men det är också det som är styrkan, det är det som är kraften. Att vi gör saker på lite olika sätt, men vi gör det i en genuin respekt för varandra. Att människor är delaktiga, medskapare till det som vi åstadkommer. Och det är en enorm kraft, och då får man ta lite kanske från det offentliga, så att säga, institutionella, att vi är lite olika, det blir lite krångligt, men vi får en väldig kraft i det vi gör. Edvard, håller du med om den här bilden att ert arbete handlar om att vi har en bristfälligt mottagande? Ja, först skulle vi fortsätta lite med det, att vi, alltså skulle vi vara en statlig organisation, så skulle vi inte kunna vara lika effektiva och flexibla som vi idag. Alltså för det är det som är det civila samhällets roll och uppdrag på något sätt. Att vi kan få ett uppdrag och sen hanterar vi det väldigt, väldigt snabbt. Och så blir någonting bra av det i slutända. Hade vi inte kunnat göra det, så hamnar vi i en helt annan situation. Och då får man ta att vi är kanske inte så väl organiserade alltid på regional nivå. Och så. I alla fall inte exakt likadant organiserade. Precis. Det som byråkratin kanske, skulle önska. Som någon annan, som den kommunala sektorn eller regionala sektorn skulle vilja ha. Det är det enda. Sen tror jag det här är en, alltså jag tror så här, att det här med logistikkunskapen som du talar om, det är ett problem som jag har haft länge i Sverige. Alltså när jag kom till Sverige, mina föräldrar kom till Sverige 86-87, då kunde man faktiskt, då kan man hamna på en flyktingförlängning. Jag ska inte säga att det var bättre då, för då fick man ingen namn på sig, utan man har en siffra. Jag tror min pappa fortfarande kommer ihåg vilken siffra han var när han gick och hämtade posten. Han hade inte sitt namn, utan det var ett nummer. Det kändes lite på ett lite annat sätt än en vanlig flyktingförläggning. Men åt andra sidan så fick man läsa svenska under sin tid på en flyktingboende. Sen tog man bort det. Kanske dilemma var att då fick man läsa svenska genom Migrationsverket. Det kanske var minst dag. Jag tror att där hade man tagit mycket bättre tillvara av den civila samhället och folkbildningen, inte minst, och så vidare. Sen kom EBO också, och då samlas flyktingar eller asylsökande på speciella ställen och så vidare. Så att det är inte, logistikkunskapen ligger långbordigt. Vi har tänkt lite grann i Sverige att vi ska ta emot ett antal asylsökande, och så plötsligt kommer väldigt, väldigt, väldigt många. Och då funkar inte systemet längre. Då måste man tänka om. Och i det fallet, utifrån de förutsättningar vi har haft de senaste 2 år, så tror jag man kunde inte ha gjort bättre än att ge uppdraget till folkbildningen. För att vi har kunnat ge det på ett bra sätt. Precis. Så Nina och Edvard, har ni märkt någon skillnad sen det här så kallade andrummet i november 2015? Det har ju kommit väldigt många färre. Absolut. Och sen är det ju också tillfälliga uppehållstillstånd numera. Ja. Har ni märkt någon skillnad i motivation bland dem som ni har mött? Alltså det är markant skillnad. Alltså markant. Jag har hört folk som mår dåligt. Självfallet när du får, det är en skillnad från permanent uppehållstillstånd. Du ser framåt. Alltså här ska jag bo i alla fall några år framåt i mitt liv i det här landet. Än att få en tillfälligt uppehållstillstånd. Vad händer sen? Vad ska jag komma tillbaka? Alltså tänk själv på något sätt om hela Visby var bombat. Visby skulle inte återuppstås på 1 eller 2 år. Det tar lång tid.
Så att så föreställning och så sen att man har sina släktingar, sina närmaste i en krigs eller som flyktingar någon annanstans. Mm. Så om vi återkommer påverkar. Till det här med ohälsan då, hur har ni som hanterat det? Vad skulle ni önska för stöd från offentligt håll? Alltså, det viktiga för en folkhögskola är att våra pedagoger eller ledare har en socialpedagogisk förmåga. Och det är en förutsättning för att kunna genomföra detta jobb. Hade vi inte haft det så hade vi legat väldigt dåligt till. Men sen skulle man behöva självfallet kuratorer, psykologer. Och då kanske skulle man behöva jobba mer med kommuner eller med regioner och så vidare. För då behövs mer professionell folk. Och då kräver mycket mer resurser. Nina, har du i er verksamhet märkt någon skillnad? Ja, det här begreppet andrum är ju ett befängt egentligen. För det första, andrum för vem och från vad och så. Vilket också har liksom varit en stark diskussion i min organisation. När man precis hade kommit upp på banan och precis liksom fått rullians i all den verksamhet så att säga, så börjar politiken prata om andrum, vilket inte då alls rimmar med det engagemang som människorna i min organisation kände och levde och verkade. Sen är det klart att, så att säga, kraven på ledare i den här typen av verksamhet, precis med då traumautsatta människor, är svårare. Och vi har försökt att hantera det på olika sätt. Där är ju så att säga ingångarna från ideell sektor eller från civilsamhället då, till de offentliga institutionerna väldigt viktiga. Att det kan finnas en bra samverkan där så att man kan få stöd och utbildning för den typen av ledare då. Mm. Anneli Parane, hur tänker ni här kring det offentliga stöd till studieförbunden eller det civila samhället i mötet med enskilda människor när det handlar om ohälsa till exempel och inte bara språkintroduktion? Några tankar kring det? Ja, för det första så har ju kommunerna inte något ansvar under asyltiden som det ser ut idag. Och det där är en stor frustration för många, för att man tycker att här skulle vi kunna ha gjort en större insats och har velat göra en större insats. Så jag tycker man ska ta tillvara på det. Jag tror alltså att kommunerna behöver ha ett stort ansvar redan under asyltiden. Kanske hela ansvaret. Och där asyltiden också är kort. Man måste förkorta ner den tiden. Det får inte vara över 3 månader. Alltså jag tror att vi behöver hålla oss inom den ramen. Och då skulle kommunerna som har nära kontakt med studieförbund och civilsamhälle kunna gemensamt göra en mycket större insats än vad som har varit fallet idag. Anneli, tänker du? Funktionshälsa är ju knepig, alltså den är ju ganska låg generellt får man säga. Och det är ju uppmärksammat nu tycker jag på något sätt att vi behöver ha en bättre kunskap om hur det påverkar människor att fly och att befinna sig under den här pressen under lång tid. Och det här är ju inte länsstyrelsernas område egentligen, men vi har faktiskt jobbat med migrationshälsa och tagit fram en plattform, en utbildningsplattform för människor som jobbar med människor som är flyktingar helt enkelt i olika skeden. Så jag tror att om vi pratar om liksom sjukvård och liknande, då är det ju kommunernas och landstingens uppdrag naturligtvis, men jag tror ändå att vi skulle kunna generellt kunna jobba mer med frågan kring hur påverkar det här människor? Vad är det för förutsättningar som de lever under? Mm. Håller du med om Per-Arnes bild av att hela asylprocessen skulle behöva liksom komma ner på lokal nivå i ett mycket, mycket tidigare skede? Nu finns det en utredning som tittar på det här just nu. Ska jag svara lite statligt korrekt sådär? Nej, men jag tror precis som Eduardo sa att systemet var inte anpassat efter det här enorma antalet människor som kom under kort tid. Det krackelerade, det var helt uppenbart. Och ganska mirakulöst, och framförallt där gjorde ju kommunerna fantastiska insatser hösten 2015 som skaffade tak över huvudet. Och det blir ganska uppenbart att något måste göras. Jag tror att kommunerna behöver ha en stor påverkan på den tidiga perioden och att man gärna får komma till ett ställe, ha sin asyltid där, sen bo kvar där för man barnen börjar skola, man får sin sociala umgänge där, att man kan låta folk vara på ett ställe. Mm. Och där kommer ju kommunerna in jättetydligt. Där är vi ju inte nu. Migrationsverket kämpar ju med sitt uppdrag också, ska vi säga. Att försöka stänga ner de tillfälliga boendena. Så det är inte lätt som systemet ser ut. Men jag tror att det finns en stor poäng i det Per-Arne säger. Mm. Jag ska släppa in dig alldeles strax, Per-Arne, för en vidare kommentar. Men jag vill bara säga att vi välkomnar publikfrågor. Så är det någonting som ni känner att ni vill ta med här så kan ni räcka upp handen, flera händer upp i luften, så ska jag alldeles strax ta publikfrågorna. Och ni kommer få en mikrofon så att alla de som tittar på webben också kan höra. Per-Arne, utredningen, den kommer väl ganska snart och där finns det väl förslag om att det ska bli mer liksom ansvar på kommunerna för etableringen.
Ursäkta. Ja, den kommer under nästa vår, den här utredningen. Och så som det ser ut just nu, då, som jag har tagit del av, så kommer man att föreslå att kommunerna ska få ett större ansvar för asyltiden. Och jag tror att det är det enda rimliga. Och dessutom då, när det gäller barn och unga, som vi måste ha i fokus, som man nu har fått flytta väldigt, väldigt ofta, så är det ju så att det är den här kontinuiteten som du visade i din utvärdering också, som är ett av bekymren. En annat var att inte få den högre nivån. Och det är ju så att kommer man igång med den ordinarie SFI-undervisningen parallellt med andra insatser, då kan ju människor snabbare som vill ha undervisning på en högre nivå få det mycket fortare också. Men finns det en beredskap hos kommunerna att ta det här ansvaret? För det, jag menar, utredningen sattes igång i ett väldigt speciellt läge i Sverige. Och vi är inte riktigt där vi var 2015. Det är svårt att bedöma i sin helhet, men min bild utifrån de kommuner jag träffar, och det är väldigt många i olika sammanhang, i olika grupperingar, där är nog den samfällda uppfattningen att man både kan och vill och behöver göra mer redan under asyltiden. Nina och sen Eduardo, innan jag släpper in publiken. Ja, jag ska inte svara på den frågan nu, huruvida det ska ligga på kommuner eller någon annan enhet. Det viktiga är att man tar tillvara det lokala engagemanget, och det går att göra i liksom, oavsett vilken struktur man väljer. Men någonting att ta fasta på så är det ju det här, att studieförbunden och folkhögskolor har visat att vi är kapabla att hantera den här typen av insatser, och vi gör det med väldigt stor effekt för en väldigt bra utväxling av de resurser som tillsätts oss. Och därför har vi väldigt stora möjligheter att nu ta nästa steg in i etableringsfasen, för att vi har de kontaktytor vi har med civila samhället, med föreningslivet, vi har det lokala engagemanget. Och vi har cirkelledare och medarbetare som verkligen brinner för de här frågorna. Eduardo? Jag hade tänkt säga samma sak. Vad beror det på? Nej, men jag tror att det var det. Alltså, om kommunerna tar över så kan vara väldigt intressant. Men jag hoppas att man inte begår samma misstag som man begår ibland. Är att man glömmer bort det civila samhället och studieförbunden och folkhögskolorna. Vi har visat redan både med det här verksamheten för asylsökande och nu var det etableringsverksamheten för de som har fått uppehållstillstånd, att vi klarar av uppdraget galant. Och att vi ger på en flexibel, human, men också på ett tydligt bra sätt. Mm. Och om man inte använder det, då är det beklagligt. För då börjar vi om på något sätt. Precis. Per-Arne, du får ta med dig det till dina medlemmar. Anneli, du ville kommentera kort också. Också kommunerna väldigt tydligt i vårt arbete, och det finns en enorm beredskap att göra insatser även om det går utöver vad som är deras ansvar. Jag vill bara säga det, jag tycker det är en eloge till alla som hjälper till. Och sen är det så att vi har ju faktiskt pengar, vi har statsbidrag på Länsstyrelsen för att främja samverkan mellan kommuner och civila samhället för att hjälpa både asylsökande och nyanlända. Så det finns ju en stark vilja även från statens sida att främja just det här arbetet, att man liksom binder ihop de här två olika sektorerna för de nya medborgarnas bästa. Superkort, Per-Arne. Ska jag släppa in publiken? Det är jättebra att det finns människor som brinner för saker. Jag tycker det är oerhört viktigt personligen. Men vi måste ha en struktur för hur det ska se ut i botten, där vi har en professionell mottagande som gäller alla kommuner. Så att säga. Sen kan det civila samhället och folkbildning och engagemang ge extra kraft i den frågan. Då så, varsågod, första publikfrågan. Tack så mycket. Jag heter Margareta Sidenvall och jag är ordförande i asylkommittén i min kommun, men jag är också regionpolitiker. Och det som jag tycker är en stor svaghet för möjligheten att kunna tillgodogöra sig undervisning, det är att asylboende finns perifert och man har inte råd med den lilla dagpenning man har att kunna ta sig till de här undervisningen. Och då har jag lagt en motion i vår region om att det skulle vara gratis kollektivtrafik under icke-rusningstid, så den skulle påverka övriga resenärer. Den behandlades positivt, ansågs besvarad, att det var en god idé. Men man menar att det finns inte lagliga möjligheter att ge gratis kollektivtrafik. Därför att man kan inte plocka ut en grupp. Då var min motivering att man pensionärer får vissa kommuner gratis kollektivtrafik. Ungdomar får det. Men på något vis kunde man inte plocka ut denna grupp. Och då undrar jag, och man försöker titta på frågan fortfarande.
finns det inga SKL kanske i första hand, jag vänder mig till, att lösa det här? Det är ju egentligen ingen ökad belastning, för det skulle alltså vara under icke-rusningstid. Att asylsökande får gratis kollektivtrafik inom sin kommun för att kunna tillgodogöra sig den undervisning som bjuds. Mm, Per-Arne, känner du dig manad att svara? Dels är det ju då Migrationsverket och staten som ansvarar under asyltiden, och var asylanläggningarna ligger är deras ansvar. Därför borde de betala detta. Det är den ena delen i det. Den andra är det jag sa förut, att människor hamnar ju slumpmässigt var som helst i Sverige där Migrationsverket upphandlar. Vi kan inte ha en sån struktur, för då får vi den här typen av problematik. Därför måste vi ha en annan struktur på asylmottagandet, så att människor kan bo på ett helt annat sätt redan från början. Men det är som sagt var Migrationsverket och staten som har ansvar från början. Och då ska man se till att människor kan ta sig från de ställena där man då bor till något annat ställe. Att pengarna ska räcka till det naturligtvis. Det är ju inte kommunerna eller regionen eller landstingen som bestämmer hur mycket pengar man ska ha i dagersättningen. Om den inte räcker att åka till vårdinrättningen till exempel, så är det ju ett bekymmer. En del landsting och regioner har ju mött det här genom att flexibla team som har åkt ut till olika anläggningar, så att man har kunnat göra hälsoundersökningar och annat som har behövts. Mm. Men det här visar ju på att vi har ett system i grunden som inte hänger ihop. Och att ge, det finns faktiskt regioner som har betalat busskort och gett det för nyanlända, men de har också fått kritik för att man gynnar en viss grupp på det här sättet. Mm. Vi hade behövt en rikspolitiker här helt enkelt som hade svarat på frågan. Nästa publikfråga, varsågod. Ja, Christiane Rydiger heter jag från Sundsvalls kommun. Vi var en av de kommuner som öppnade tillfälliga flyktingboenden under den här krisen. Jag skulle vilja nyansera bilden när vi talar om den här nästintill systemkollaps. Det var ju inte det. Det var ju en helt otrolig samling utav frivillig sektor som slöt upp och gjorde ett jäkla jobb. Och människor skänkte kläder och leksaker, man gav av sin tid, och det fanns liksom en otrolig organisation. Och jag tänker att de som hade en systemkollaps, det var Migrationsverket, och där får man hoppas att de lärde sig någonting utav det och analyserar vad det var som gjorde att de hamnade i en systemkollaps. För övriga samhället, och då skulle jag vilja säga länsstyrelsen, landstingen, alla slöt upp och jobbade jättebra med den här, under den här tiden. Men det vi behöver lära oss, det är ju hur vi i en framtida situation återigen, och där skulle vi behöva skapa strukturer, skulle jag vilja säga, tillsammans med frivilligsektorn. Vad händer, vad gör vi nästa gång vi hamnar i ett stort problem, och hur använder vi oss så att det redan på ett tidigt stadium finns strukturer för hur vi ska jobba tillsammans? Alltså, jag ställer frågan till panelen. Håller ni med om den här bilden att det bara inom citattecken var Migrationsverket som hade en systemkollaps? Jag vill gärna höra vad ni alla tycker. Eduardo? Ja, alltså, jag kan hålla med dig i fall. Alltså, det kom. Jag vet inte om det bara är Migrationsverket, men någonstans i strukturer har vi haft en logistisk problem. Det får vi erkänna. Sen att den logistiska problem räddades av den samhälle vi har idag är fantastiskt. Så den civila samhälle, kommuner och många regioner och så vidare. Sen däremot behöver vi en kunskap kring krishantering. Alltså det här, vi kan stoppa kanske flyktingströmmen just nu. Eller vi, fast jag inte tycker det är rätt gjort. Men, eller mitt personliga åsikt då. Men det kommer komma fler flyktingar. Alltså det är inte så att flyktingar kommer att minska i omlopp i världen, utan vi har fler flyktingar än någonsin. Och fler krig kommer att komma tyvärr. Och då måste vi bara förbereda på en helt annan sätt än vad vi har varit. Mm. Per-Arne? Jag vet inte, man behöver inte ta till överord, men jag håller med om den här bilden att man ute i kommunerna var väldigt handlingskraftiga. Och att det är det som är, kan man säga, min utvärdering. Kraftigt handlande ihop med kollegor, ihop med statliga myndigheter, ihop med frivilligsektorn och så vidare. Man gjorde ett jättejobb. Samtidigt kan man också säga att det såg inte likadant ut över hela Sverige. Så i 40-50 kommuner, där har det varit jätteproblem.
Och det handlar både om socialtjänst, skola, boenden och så vidare. Mm. Och den situationen är inte riktigt över än. Och den har liksom spets på den här omflyttningen. Först bygger man upp och så rätt snart får man lägga ner verksamheter. Mm. Om jag får flika in då, innan vi går vidare och även Anneli och Nina får kommentera frågan. Stockholms län hade ju mindre verksamhet i relation till antalet asylsökande än resten av landet. Vet du varför det var så? Nej, det vet jag inte exakt. Men alltså, Sverige ser lite olika ut och i strukturer på olika sätt. Och därför så är det klart att det behöver finnas en flexibilitet beroende på den lokala strukturen. En storstadsområde med närmare 2 miljoner människor då är annorlunda naturligtvis än ett geografiskt stort område där det bor 200 000 individer kanske. Mm. Så att den här flexibiliteten i att hantera saker måste vi också ta hänsyn till, tror jag. Mm. Nina, håller du med om att det bara var Migrationsverket som hade en systemkollaps? I stora drag, ja. Jag upplever av de medarbetare som jag har mött i min verksamhet som har agerat inom det här området, så är det just Migrationsverket som har varit den stora utmaningen för dem, som har ställt saker och ting på ända. Och det är återigen då logistikhanteringsfrågan måste lösas. Och det finns andra aktörer som kan hantera logistikflöden, så jag tycker att det är verkligen någonting som de borde studera. Sen är det klart att det är ju också så att det ser olika ut över olika delar av landet, och i vissa områden så är det fler som har och har haft utmaningar, visst är det så. Men generellt så har av de medarbetare jag har varit i kontakt med varit inte märkt av någon systemkollaps vid sidan av Migrationsverkets enorma problem. Mm. Anneli, du är den enda här som på ett sätt företräder staten och som Migrationsverket. Jag tänker så här, att man pekar ut Migrationsverket, de är ju i första liksom ledet, det är de som tar smällen, så visst var det en kollaps hos dem. Det jag menade när jag sa det, jag menade det offentliga systemet egentligen, att det var det som kollapsade, och då trädde det kommunala och civila samhället in vid sidan av och stötta upp. Och det kanske är så det ska se ut framöver. Det kanske är så att vi kan inte ha en kapacitet som ligger och tickar på med sådana här fluktuationer, utan att vi får använda oss av civila samhället. Vi står inför ett nytt uppdrag som handlar om civilt försvar, att bygga upp det i Sverige. Så kanske handlar om evakuering av en del av landet eller någonting, en kärnkraftsolycka eller vad som helst. Det kanske inte är flyktingar. Så jag tror att vi kommer få se en annan framtid med större samspel, tror jag, mellan det offentliga och det civila. Jag tror det ska nog se ut så. Mm. Låt oss hoppas. Vi har en till publikfråga. Varsågod. Alexandra Wollmer, Skarborgs kommunalförbund. För att haka i lite grann det du sa där, Anneli, om att det kommer att krävas samverkan mellan offentlig sektor och civila samhället. Och det ni har nämnt här tidigare, att den stora styrkan som finns hos civila samhället i allmänhet och studieförbund och folkhögskolor, just att man har den här flexibiliteten, man tror på individens egna driv och mycket med frivillighet. Och det jag undrar, det är hur man ser på den här kombinationen och det här samarbetet framöver, i och med att det till exempel har kommit ett tilläggsdirektiv till mottagandeutredningen där man ser att det ska vara obligatoriskt deltagande i de här tidiga insatserna för asylsökande. Och det väckte mycket tankar på mig, att hur går det här ihop då med det här flexibla individens driv, medan man å andra sidan pratar om plikt. Man pratar om att det ska vara krav på individen, och att man ska göra avdrag på ersättning om man inte kommer dit. Och likadant detta som ni nämnde, hur ska man ta sig till de här obligatoriska aktiviteterna? Det var flera frågor i en här, men jag tycker det är en viktig område att lyfta. Balansen, rättigheter, skyldigheter. Hur resonerar ni där, Nina? Jag tror att som studieförbund så måste vi vara beredda på att hantera de här lite olika logikerna. I grunden kommer jag och många med mig propagera för att vi behöver det breda, fria folkbildningsanslaget, och att vi kan ta ett väldigt stort ansvar inom det, och att det genom att vara fritt och då möjliggöra, så att säga, brokigheten och den här flexibiliteten, så kommer det också få en väldigt god utväxling. Men jag är också beredd, och vi är många som är beredda, att
också agera för att lösa de samhällsutmaningar som vårt samhälle står inför. Om det är så att politiken väljer att gå en sån väg. Men de här båda delarna måste vi kunna hantera samtidigt. Och i allt väsentligt så är det den fria och liksom breda delen som är vår bas, och det är det som är vår kärna, och det är där vi gör mest nytta. Men vi kan också agera utifrån den här typen av riktade uppdrag, eller man ska säga, även om vi förordar det första. Mm. Eduardo, du vill också svara. Fritt och frivilligt är själva nyansen i folkbildningen. Så det, vem säger nej till det? Alltså det är då vi kan skapa en delaktighet bland deltagarna för att kunna se sin egen utveckling framåt i livet och så vidare. Och utifrån ett perspektiv, det handlar inte om utbildning, det handlar om bildning. Alltså en långtidstänkt på en helt annan sätt än bara en utbildning som är lite mer kortare men ändå nödvändigt. Men precis som du säger, så får vi en sånt uppdrag då får vi göra det bästa av det. Men sen kan man skapa frivillighet i systemet. Alltså när man kommer in, till exempel på folkhögskola jobbar vi då med etableringsuppdragen redan, och de deltagare vi får idag, de är inte alltid frivilligt och valt kanske gå till en folkhögskola. Men i folkhögskola försöker vi behandla dem som frivilliga och försöker skapa en system av delaktighet. Exempelvis vad vi har gjort på Vilan, det är att vi har skapat en egen kursråd där de får vara delaktiga och berätta vad de har för sorts utbildning. Alltså skapa en sammanhang. Och sen deltar också i den gemensamma kursrådet tillsammans med alla andra våra deltagare. Så att det gäller att balansera det och utifrån den uppdragen man får att hitta de bästa lösningarna. Och så. Mm. Men jag är övertygad att bara ställa krav är inte alltid den bästa lösningen. Nej, och det fick faktiskt bli slutord från panelen, för nu är tiden slut och jag ska välkomna Maria Graner upp igen, generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Några slutreflektioner? Ja, den viktigaste utreflektionen för oss är ju att folkbildningen möter varje år drygt 1 miljon vuxna människor i Sverige i den verksamheten som rullar på hela tiden. Studiecirklar, långa kurser på folkhögskola, annan gruppverksamhet. Och det är ju det som är basen som gör att man är redo, att man kan ta en sån här utmaning när den kommer. Som gör att kollapsen fanns inte hos våra bidragsmottagare, hos folkbildningen. Utan man var redo, man kunde mobilisera. Det finns en infrastruktur i form av människor över hela landet, i form av lokaler. Och det finns en metod, en pedagogik, det socialpedagogiska arbetet som Eduardo beskriver, som också finns hos studieförbundet, som gör att man faktiskt på riktigt kan möta och skapa de här effekterna. Så att vi är väldigt stolta att få lämna en sån här rapport till regeringen som vi har gjort och kunna säga att folkbildningen var faktiskt på riktigt redo att ta sig an det här. Stort tack till panelen. Vi vill tacka med en bok med andra berättelser om vägar till innanförskap från Idealistas förlag. Vill du så? Och tack till Nisha och till Mats. Så.